Välkommen hit, Emma. Tack. Du, det här måste vi ju lära oss mer om. Och jag tror att kompetensbehovet av vad AI är på en grundläggande nivå är ganska stort. Inte bara hos de som tittar, utan hos allmänheten generellt. Det tror jag med. Eller ja, det kan alltid vara bra med en grundkurs så här. Ja. Och då tänker jag att du bara får köra igång och enlighten oss, så att säga. Tack så mycket. Varsågod. Ja, jag tänker så här, vi går tillbaka till grundfrågan. Vad är AI? Och det finns många olika definitioner, och en som jag tycker är bra, det är den här att beskriva AI som en del av ett dataprogram som gör sånt som vi gör med våra kognitiva förmågor. Det vill säga, vi kan dra slutsatser, vi kan använda språk, vi kan se likheter och skillnader. Så det är dataprogram som kan efterlikna det här som vi gör, men de tänker ju inte på samma sätt som vi tänker, utan de liknar, de gör sånt som vi gör automatiskt. Och nyckelordet här tycker jag är att det är dataprogram. Och ni som tittar, jag tror att ni har använt AI allihopa. Och det är för att AI finns på webbplatser, i sociala medier, på de stora plattformarna. Och den största är ju, eller det är Googles sökmotor. Och ett exempel är till exempel, när man skriver så här så får man ofta förslag hur man ska avsluta sin mening. Och det är ju inte någon i Kalifornien som har listat ut så här, om man börjar, det vore roligt att, och så skriver någon dansa på fredag, utan det är någonting som har automatiskt genererats, de här förslagen. Och de har genererats på bas av vad tidigare personer har sökt på när de har börjat skriva så här. Så det finns massa exempel på AI som jag tror att ni har använt, och det ena är ju personliga rekommendationer. När man använder till exempel Netflix så får man förslag av vad tror datorn eller det här programmet att du vill titta på nästa gång. Andra fall är ju till exempel såna här virtuella assistenter eller chattbottar som man kan liksom chatta med och som verkar vara mänskliga. Och också ett annat vanligt exempel är ju sådana här filter när man tar digitala foton och så vill man att någon ska ha en rolig hatt på sig eller extra stora ögon. Det är ju AI ofta som ligger bakom där. Och det finns AI en sån generell teknik ungefär som ångemaskinen eller elektricitet eller dataprogram, och det är någonting. Det innebär då att det här har potential att förändra samhället i grunden och på många olika sätt. Och det här är bara ett exempel på hur det kan förändra för individer. Det vill säga, det är de här internettjänsterna då, men också transport, alltså navigationstjänster eller uppkopplade dammsugare eller kylskåp. Men också företag såklart som... Många företag försöker använda AI och några har lyckats, och det kan vara framförallt till exempel kundtjänst, alltså automatisk kommunikation. Eller andra har använt det för automatiserad rekrytering, för att snabba på rekryteringsprocesser. Precisionsjordbruk är någonting som jag själv är lite imponerad av. Det handlar om att lista ut när och var behöver man vattna mer eller använda konstgödsel, eller vilka kor är sjuka kan man till exempel lista ut genom att filma dem och använda AI. Och sen såklart marknadsföring och riktad reklam är ju ett vanligt fenomen i de här sociala medierna. Men det finns ett otal exempel, och det här är bara för att visa hur många olika sätt företag kan använda AI. Och det tredje, det är offentlig sektor där det finns en stor förhoppning att AI kan effektivisera verksamheten. Och det är ju... Ja, det kan handla om handläggning, automatiserad handläggning, eller det kan också handla om mindre kontroversiella användningsområden som till exempel avfallshantering. Man ska lista ut vilken soptunna blir full nu, snart. Eller underhåll av vägar. Eller optimera energianvändning. Och ja, också inom sjukvård finns det stor förhoppning att man kan automatisera diagnostik och ja, en helt enkelt effektivare sjuk- och hälsovård. Så det finns mycket hopp om den här tekniken, mycket förväntan. Men allt det här som jag har listat är inte nödvändigtvis okontroversiellt. Jag kommer gå in på det lite senare. Och den AI som finns idag, den är ofta i form av maskininlärning. Så att AI, när det började på 50-talet som en akademisk disciplin, då tänkte man ofta att AI skulle vara regelbaserad. Och det innebär ju att man säger så här, någon sorts kriterium, till exempel om någon söker ett jobb, så ska programmet tänka så här, ja, hur många års erfarenhet har hon, vad har hon för utbildning,
aha, har hon bra på de två, då får hon kallas till intervju. Det är då en regelbaserad AI som är mindre kontroversiell. Men den här nya versionen, maskininlärning, den lär sig via exempel. Så då kan programmet tränas via då 1000 personer som har sökt jobb och då varav 10 eller 100 kallades på intervju. Och så kan AI identifiera vad var det för egenskaper som gjorde att de här personerna kallades till intervju. Var det hur många år de hade jobbat eller deras utbildning? Eller kunde det vara till och med deras kön, vilket då är problematiskt. Men det, poängen är att AI själv har identifierat de här egenskaperna. Så när det här AI sen används för ny rekrytering så kan det innehålla saker som vi inte riktigt förstår. Eller alltså då, saker som ligger till grund, eller diskrimineringsgrunder, till exempel kön eller etnicitet. Och det är ju då problematiskt, men det är också väldigt kraftfullt, för det finns ju mer okontroversiella användningsområden. Jag har till exempel hört om AI som används för att kategorisera gurka. Och då kan man tar en bild på gurkan och så kan en AI säga att den här gurkan borde säljas styckvis, eller den här gurkan borde säljas, skäras upp och säljas på burk. Och då är ju inte det problematiskt om AI tittar på färgen eller formen eller vad den nu gör. Men om samma teknik används för att kategorisera människor, då har vi ju ett problem, eller potentiellt problem. Och det är just det som gör att AI är en kontroversiell teknik i vissa sammanhang. Så den bygger på statistiska samband och inte säkerställd kausalitet. Och jag kommer gå in lite mer på problem som det kan innebära. Och urexemplet, det är ett AI som kategoriserar bilder. Och det var också för 10 år sedan ungefär en tävling som heter ImageNet, där hela tävlingen går ut på att ett dataprogram ska kategorisera innehållet i bilder. Och det tycker vi kanske är lätt. Vi ser direkt, det här är en katt, det här är inget problem. Men för dataprogram så är det svårt. Och 2012 så var det en sån här djupinlärningsalgoritm som lyckades kategorisera de här bilderna mycket mer effektivt än alla tidigare algoritmer. Och det hade då tränats på massa bilder på katter, hundar, hästar, allt möjligt. Och där de hade kategoriserats, innehållet hade kategoriserats av människor. Men de här hade använts för att träna AI. Och sen så skulle det här AI appliceras på ett nytt datasätt, och AI var väldigt framgångsrikt. Och då var det ett sånt här djupa artificiella neuronnät som inspireras av hjärnans struktur. Och sen dess så har fältet förändrats fundamentalt, för att folk förstår hur fenomenal den här tekniken är, och de vill använda den på massa nya fall och inte bara de här kategoriserade bilder på katter och hundar, utan ja, till exempel rekrytering eller förslag på filmer man ska titta på ikväll då. Och den senaste formen av AI som också Björn nämnde, det är ju den här generativa AI, eller ChatGPT eller DALL-E eller Midjourney. Och det som är nytt med den, det är ju att den verkar vara kreativ. Så den är inte bara så där torrt liksom återskapar det som har gjorts eller liksom kategoriserar bilder av katter och hundar, utan den kan generera nytt innehåll. Men det är samtidigt så att den fortfarande tränas på tidigare exempel, text eller bilder. Men sen så kan den hitta på eller generera en ny bild som kanske slår ihop några av de gamla och verkar då vara ny, helt enkelt originell. Det här kan ju vara också problematiskt, för att det betyder att AI har tränats på tidigare kreativa verk, och de kan ju vara copyrightskyddade. Och det finns ju en konflikt i USA som handlar om författarförbundet där, som kritiserar AI till leverantörer för att de har använt deras texter för att bygga teknik som sen kan användas för att generera ny dialog eller kreativt innehåll. Och då är ju det såklart problematiskt om den här tekniken så här absorberar mänsklig kreativitet och sen så skapar en teknik som kan replikera det och göra likadant ungefär. Och det är klart att det blir problematiskt för den yrkesgruppen. Och flera bilder som jag har använt i den här presentationen använder då den här generativa AI, och jag använder något som heter PixArt.
Och det här är ganska roligt. Så man kan skriva ett kommando, till exempel en blå katt som dansar tango i Van Gogh-stil. Och sen så genereras en bild utifrån det. Och jag uppmanar alla som är nyfikna att testa det här, för det är ganska kul. Och ett annat exempel är den här ChatGPT som är, man kan chatta med på svenska. Jag uppmanar också alla som är nyfikna att testa. Och det kan vara ganska banala eller vanliga exempel man använder det till. Till exempel, ge mig ett recept på bra mat till barn som är vegetariskt och glutenfritt. Så får man ett förslag, och motsvarande då kan ChatGPT användas för att generera massa innehåll. Det kan vara kod, eller det kan vara ett brev, ansökningsbrev, eller det kan vara en forskningsrapport. ChatGPT kommer leverera någonting när du ger det ett kommando, men det är inte nödvändigtvis så att det den säger till dig är korrekt. Men det kommer se bra ut, för det är så som det här programmet fungerar. Och det är just det här som är någon sorts essens av liksom problematiken här, att det är så förrädiskt. Och många tycker att det, eller det finns ett begrepp som kallas att det hallucinerar. Och det är just att det verkar, det är torrt och neutralt och verkar väldigt korrekt. Och kanske 90% av texten som genereras är också korrekt. Men 10% är kanske fel och helt påhittad, och då är det väldigt svårt att urskilja. Vad är det som är rätt och vad är det som är fel? Så det är ett förrädiskt verktyg, men jag uppmanar ändå alla att leka med det och testa det. Och någonting som jag uppfattar som en helt avgörande aspekt av den här nya maskininlärningstekniken, det är just att den behöver mycket data för att fungera väl. Och det är inte alla som har tillgång till mycket data. Alltså ett litet startup som är jätteduktig på att komma på nya AI-algoritmer, det är inte nödvändigtvis så att de har tillgång till de stora datamängderna som man behöver för att träna upp den här algoritmen. Och det betyder att de som redan var stora när AI kom, alltså de gigantiska, alltså det är världens största företag vi pratar om, det är Google, Amazon, Meta, Facebook. De företagen har verkligen lyckats med AI, och det är för att de hade massa användare innan, och de hade massa data innan, och de kan använda den här datan om alla de här individerna för att lista ut hur kan vi var hjälpsamma. Eller hur kan Google hjälpa mig? Och Google har försökt komma på massa sätt. Det är när jag avslutar mina mejl eller spamfilter. Eller ge mig förslag på bra filmer jag vill se. Och då vill ju jag fortsätta använda deras tjänster, vilket då är en positiv feedback-loop för de här stora jättarna. Så AI är en teknik som gagnar de största internetföretagen. Och sen någonting som också Björn var inne på, det är den här idén om AI som superintelligent, eller den här liksom nästa generations AI. Och det här har förekommit i debatten i vår, och det här fenomenet AGI har omtalats, och det är artificiell generell intelligens. Och det är ungefär då som vår intelligens är då generell. Vi kan göra massa olika saker. Och det finns en idé om att, eller vissa forskare tror att det här kommer att utvecklas. Och det finns sådana som först tror att det kommer bli superintelligent, som är då nästa nivå, som är någon sorts ännu smartare än vad vi är, som därmed kan kontrollera eller manipulera oss. Och det är delade meningar bland forskarna om det här verkligen är realistiskt. Och jag själv är väl i det läget att jag tror att det finns så mycket problem eller utmaningar med den AI som vi har idag som vi borde fokusera på innan vi börjar lägga för mycket tankekraft på det här som är hypotetiskt faktiskt. Och jag har svårt att se hur vi går från den här situationen vi har idag, där vi använder AI lite då på olika sätt, till den här superintelligenta tekniken som styr alla oss och därmed blir hotfull. Jag har svårt att se det hoppet. Men forskarna är oeniga här. Någonting som de flesta kan enas kring, det är just att det är intressekonflikter när AI används. Det är otvetydigt. Man kan använda AI för rekrytering. Man kan använda AI för att bestämma vem som får försörjningsstöd. Man kan använda AI för att bestämma vem som får kredit. Och då är det ofta så att det finns en intressekonflikt mellan den som använder AI, det vill säga den här som rekryterar, eller banken, och individen. För banken kanske vill ha snabba beslut och kanske inte bryr sig nödvändigtvis om det blir rättvist eller
helt korrekt, utan effektivisering är ofta ett liksom ledord i de här besluten när det gäller att använda AI. Men individen vill ju att det ska vara rättvist och ett korrekt beslut. Och så där finns det liksom en konflikt när AI används. Och motsvarande då, så kan ju AI användas inte bara fatta beslut om mig, men också åt mig. Och det är ju just den här AI som används för att ge förslag eller liksom pusha mig, så här pushnotiser eller olika metoder för att få mig att agera på ett visst sätt online. Och det kan ju vara till exempel sån här thumbnails eller små bilder som visar vad är det här för en film. De kan vara personligt anpassade. Så fast det handlar om samma film så får du en bild på en katt och jag får en bild på en häftig kvinna. Och det handlar ju om att använda metoder för att övertyga oss om att titta på den här filmen. Men de kan ju vara då manipulativa helt enkelt. Och ett fundamentalt problem med AI som det verkar idag, det är just att AI har tränats på tidigare fall, och om den datan har varit orättvis eller genererats av fördomsfulla människor, kanske inte medvetet men liksom omedvetet fördomsfulla rekryteringsbeslut, då kommer det återspeglas i AI när den fattar beslut. Och det finns något exempel på Apple Card som beviljade jättemycket kredit till en man men inte till hans fru. Men de har då samma egentliga ekonomiska förutsättningar. Och då undrar man då, vad var det som gjorde att han fick liksom 20 gånger högre kreditgräns? Och det är det som är ett sorts problem med AI då, att det är svårt att veta. Alltså, var någonstans i den här svarta lådan kan vi identifiera den här egenskapen som gjorde att hon fick sämre kreditbetyg. Och det är lätt att tro då att det är för att hon är kvinna. Och den här utreds nu av tillsynsmyndigheter i New York. Det här är bara ett exempel. Och det finns andra exempel. Här är något som har använt AI för rekrytering. Och då använder de alla uppdateringar i sociala medier. Och det är ju såklart, kan man tycka, att en problematisk användning ur personlig integritet, att allting som jag har uppdaterat hittills i privat också ska användas för att kategorisera mig som en bra eller dålig barnvakt. Det kan man tycka är problematiskt på många olika sätt, men det är ju ett sätt att tänka att det är svårt att veta för en som har blivit liksom utvald att vara bra eller inte då kompetent. Så vad var det som gjorde att just jag inte fick jobbet? Och det är ju svårt att säga om man använder det här AI. Så det är begränsad spårbarhet och också svårt att identifiera ansvar med AI. För man kan ju säga så här, ja men det var ju den här algoritmen som sa åt mig att du var bra. Så det är då, kan man säga, att rekryteraren får någon att skylla på, vilket då problematiskt ur ett perspektiv när man fokuserar på ansvarsfördelning. Och vi är långt ifrån att ha ett verkligt tolkningsbar AI. Det är citat från den här Carlos Gestrin. Och det uppfattar jag som ett central utmaning med den AI vi har idag. Den är inte riktigt tolkningsbar eller begriplig, utan man får chansa lite. Så, ja, men vi testar den och ser hur bra den fungerar. Och så får vi accepterar på något vis att vi inte helt kan förstå hur den fungerar. Det är ofta så man tänker. Och Cathy O'Neill har skrivit, hon är matematiker, hon har skrivit en bok om det här som beskriver hur AI kan vara problematiskt när det används storskaligt för att fatta beslut om till exempel vem som får lån, försäkring, rekrytering, utbildning. Och hon fokuserar på en amerikansk kontext, och då menar hon till exempel att om någon inte får beviljas lån på grund av dess postnummer och lån då för att skaffa en utbildning, då får ju den personen sämre förutsättningar resten av livet. Så att det här cementerar befintliga orättvisor. Och hon går igenom massa olika exempel i sin bok. Så någonting som jag vill förmedla här, det är ju att AI, fast det finns så mycket att vinna av massa intressanta användningsområden, så är det otvetydigt så att det uppstår mycket frågor med AI-användning. Och en är till exempel, är det rätt att använda AI trots att tekniken kan vara diskriminerande, fast vi inte kanske riktigt vet hur och när? Även om vi har testat programmet för de mest vanliga diskrimineringsgrunderna, så är det inte säkert att den kommer verka rättvist i ett nytt
sammanhang med nya data, nya arbetssökande till exempel. Och hur ska vi fördela de vinster som AI ger upphov till med tanke på att alla vi på något vis troligen har varit med att lära AI genom våra beteende online eller det vi har producerat, våra texter online. Så vi har varit del av att generera AI, skapa AI. Så hur kan, men det är några andra företag, det är inte vi som får ta del av de vinsterna, inte i ekonomiska termer i alla fall, vi får ju häftiga tjänster. Men det här är också en central frågeställning här. Och det tredje är ju liksom, om vi lämnar över allt fler beslut till AI kan vi behålla vår autonomi och vårt kritiska tänkande. Och någonting som folk, många frågar mig om, det handlar ju om det här AI och arbetsmarknaden. Och jag har försökt läsa in mig lite grann på det här och det är så att, eller många forskare är ensamma att AI kommer nog påverka väldigt många yrkesgrupper. Och en studie som jag tyckte var intressant, det var den här webb som kom fram till att robotar nog kommer påverka främst kanske då yrken där man inte har så hög utbildning, till exempel lagerarbete, medan AI kommer påverka en helt annan yrkesgrupp, just de här yrkena där man förväntas vara kreativ eller göra optimeringar eller analys. Så att det är en helt annan grupp människor som påverkas av AI än robotar som vi kanske tidigare associerade med artificiell intelligens. Och här är det bara en lista på yrkesgrupper som jag tror kommer behöva förhålla sig till AI. Det är inte nödvändigtvis så att alla jurister kommer ersättas av en AI, utan det handlar om att jurister kanske förväntas kunna använda AI i sin yrkesroll. Eller då rekryterare som kanske använder AI i såna här första liksom nivån i en rekryteringsprocess. Det kan också handla om radiologer som använder AI för diagnostik eller journalister som kan använda AI för att liksom brainstorma kring ett ämne i början av en process när man skriver en text. Och någon som har tänkt mycket på det här som jag är intresserad av, det är det här Carl Benedict Frey som skriver i sin bok att han jämför då i den industriella revolutionen 1700-1800-talet och kommenterade hur reagerade människor då, att det var otvetydigt så att på sikt så ledde det till massa välstånd och rikedom, det är man ense om. Men de som arbetade då, medelklassen då, de fick det sämre under den, liksom, den här början av den industriella revolutionen. Alltså löner stagnerade, den ekonomiska ojämlikheten ökade. Och då var det ju flera arbetare som reagerade våldsamt. Och Carl Frey, han menar då att det här kan man se nu i våran period, våran revolution, eller man ska kalla det datorrevolutionen, att det är många av våra jobb som påverkas av AI och det finns ju stora problem när det gäller löner som stagnerar, ökade ojämlikheter. Det är otvetydigt någonting som händer. Och Carl Frey attribuerar det här då till automatisering och han tror att fler och fler kommer bli skeptiska till den här tekniken. Men sammanfattningsvis, AI har mycket att erbjuda. Det finns massa intressanta användningsområden. Men det är också en problematisk teknik som är full av risker och utmaningar. Tack! Och stort tack från mig också, Emma. Det finns oerhört mycket om AI som vi behöver lära oss och det känns oerhört matigt allt det du berättar. Men jag tror att vi tar några frågor och sen så får folk gå tillbaka och titta på det här sen. För att jag tror att det är väldigt mycket att smälta när det är en sån här ny och revolutionerande teknik. Eller ny är ju inte tekniken, men den är i alla fall ny för oss att testa. Och du var inne lite på det här på slutet med liksom skepsis mot AI-teknik. Och jag vill referera tillbaka till vår undersökning då, Svenskan och internet, som jag pratade om i början. Att det är alltså fler internetanvändare som tror att AI kommer påverka framtiden negativt än positivt. Vad tror du att det beror på? Ja, alltså jag tänker att det här är också något som fluktuerar över tid. Och någonting, den här våren har ju ändå präglats av en så här
debatt kring AI, och jag tänker att så här, ChatGPT som då genererar text, det träffade på något vis i hjärtat av en yrkesgrupp som definierar vem som är rädd för vad, och det är journalister och opinionsbildare. Så ChatGPT är någonting som påverkar den här yrkesgruppen fundamentalt, och då tror jag att de här får upp ögonen för den här tekniken. Fast det har funnits massa intressant AI som påverkar radiologer och marknadsförare, men de driver inte debatten på samma sätt. Så den här våren har på något vis präglats av en så här massa opinionsbildares egna osäkerhet kring det här, som jag tror att många har påverkats av. Och sen samtidigt har vi haft den här debatten, det här öppna brevet av de här AI-forskarna i Kalifornien framförallt, som är väldigt oroliga för den här superintelligensen. Och det har ju också präglat debatten mycket i vår, och Max Tegmark hade ett sommarprat om det här. Och på ett vis är den här frågan om den här superintelligenta AI:n har ju legat i bakgrunden sedan 50-talet. Alla som jobbar med AI säger, men tänk om AI blir smartare än oss. Men för mig då, jag ser inte det här som har hänt med ChatGPT och generativ AI som någonting som fundamentalt förändrar, för mig i alla fall, hur rädd jag är för den här superintelligensen. Jag tycker också att det lyfter det bra, att vi har ju på något sätt alla liksom använt tjänster och teknik som använder AI så att säga tidigare. Men det nu har det liksom lyfts fram i vårt medvetande, för nu kan vi testa själva. En sista fråga. Du är inne på det här med superintelligens. Då spinner jag vidare till filmens värld. Det är, liksom, det är lite det vi känner igen från science fictions filmer. Kriget mot människa och robot och superintelligenta system som på något sätt utplånar oss. Ja. Har du någon favoritfilm med superintelligent AI? Jag har ju barn. Det finns den här Mitchell and the Machine. Family Mitchell and the Machine. Det är en barnfilm. Mm. Och då, det AI som är där, det är ju AI i appar. Det är ungefär Facebook kan vi tänka. Och sen så blir ju den här superintelligent. Och det handlar ju om AI som påverkar de här vårt beteende i sociala medier helt enkelt. Men stort tack för det. Då har vi fått ett filmtips också som de äldre i publiken kan titta på med sina barnbarn. Ja, precis. Tack Emma. Vi ska gå vidare. Så att, tack så mycket. Ha en bra dag. Samma.